Där är kvarnen där allting började 1963. Borta har vi fabriken som tillverkar mäsk. Och det blir många ton per dag. Ibland upp till 70, 80, 90 ton per dag. Och på den sidan av ån så har vi fabriken som tillverkar boilies, pellets och liknande produkter för karpfisket. Häng med här så får ni se där allting tog sin början. Här är den gamla kvarnen som 1963 började mala produkter till sportfisket, mäsk och andra produkter som kunde användas just för sportfiskare. Först var man naturligtvis med denna typ av tillverkningen och man är fortfarande störst. Här har vi Starbaits showroom. Starbaits betesavdelning med mängder med boilies, partikelbeten, pellets, allt som behövs för att bedriva ett framgångsrikt karpfiske. Av lite mer anekdotisk karaktär kan sägas är varumärket Pezon och Michel, som är Frankrikes kanske äldsta varumärke. Företaget grundades så tidigt som 1913, alltså innan första världskriget, och höll igång sin produktion av spön och fiskerullar i cirka 50 år och var under sina glansdagar Europas absolut främsta tillverkare av just rullar, haspel, flugrullar och fiskespön. De blev även väldigt, väldigt kända genom sitt samarbete med författaren Hemingway. Ni vet, han som skrev Den gamla havet. Han var nämligen en av deras främsta testfiskare då han begav sig runt på de sju haven i världen och fiskade de största fiskarna som fanns och testade på så sätt de här produkterna. De var även kända för sina flugspön som tillverkades i samma fabrik i Amboise under många år och som såldes världen runt till amatörer som hade råd att betala för dem. Det var en väldigt dyr produkt på den tiden. Pezon & Michel idag är ett mindre betydande varumärke för Sensas. Kanske inte så känt heller upp hos oss i Norden. Men det visar fortfarande anknytningen som Sensas har till historien och till sportfisket. Kul att ni följer med oss på den här lilla presentationen av företaget. Nu sticker vi iväg och fiskar.